Vidare, säg hej till den senaste medlemmen av Utopia. Perfekt harmoni, perfekt värld. Måste du säga hela namnet varje gång? Formellt ja, jag ska på någonting. Nej, men grattis då. Jag vet hur mycket det här betyder för dig. Tack! Och det bästa är att det är massa a cappella-konserter på gång. Och jag får vara med på dem. Och vinnarna går till finalen. Åh, hur många grupper tävlar då? Bara vi. Så vi går till finalen! Vad häftigt! Kan du visa en av sångerna ni ska sjunga? Jag har inte lärt mig alla tekniska nyanser än. Boop! Boop, boop! Boop! Vad var det? Min del av låten! Men verkar det vara någon stor del? Alltså, du fattar inte hur det funkar. Det finns en hierarki inom a cappellan. Man börjar som en boop-boopare. Sen avancerar man till en boom-boomare. Sen, om man har rösten, blir man en doo-wappare. Och sen en dag, om man har tur, får man sjunga riktiga ord. Peach, du är alldeles för begåvad för att bara vara en boom-boomare. Nej, nej! Frankie, jag är bara en boop-boopare. Ärligt talat, din röst är fantastisk. Du förtjänar ett solo. Och om jag jobbar hårt kommer magisterfinket ge mig ett. Men just nu är jag glad över att bara få vara med. Men jag behöver lite egen tid, så jag är i badrummet och boopar. Lägg av, du fattar vad jag menar. Magister Finkel. Audition är över. Ja, jag tänkte inte provsjunga. Åh, ännu en intervjuförfrågan från skoltidningen. Du ska få 2 minuter. Jag fick mitt genombrott som stjärna i Kycklingbitar, musikalen. En off-off-off-Broadway-produktion om 2 dinosaurieformade köttvarelser som tar sig fram i världen. Och Wichita Falls-bladet skrev att mitt sjungande var, jag citerar, högt. Nej, jag är inte från skoltidningen. Jag skulle vilja lägga ett gott ord för min vän som antogs till gruppen. Paige Olvera. Olvera? Olvera. Ja, ja, första årets boopare. Ja, jo, jag tror att hon kan mer än att bara boop-boopa. Typ i alla fall vara en doo-woppare. Det var det mest absurda jag någonsin hört. Doo-woppa är treornas privilegium. Inte garanterat för någon. Men jo, okej. Jag oroar mig för att Paige talang inte utnyttjas till fullo. Hon har en fantastisk röst. Här, lyssna. It's another beautiful day. Yeah, yeah. Jag kan ha spelat in henne när hon borstar tänderna. Hon sjunger och borstar. Det är supergulligt. Nej, inte det där kanske. Nu stänger jag den här. Okej, min poäng är att hon är grym och jag vet att ni har en stor konsert framför er och jag tycker hon borde få ett solo. Ett solo? Intressant. Vet du vad, jag kanske haft fel angående Paige. Jag är glad att du tittar förbi. Tack så mycket. Oj då, nej, tack själv. För att vara någon som leder en sån irriterande musikgrupp är du ganska schysst. Nå, hur var repet? Magister Finkel kallar mig för diva. Diva på ett bra sätt. Han sa att jag försökte få ett solo. Han sparkade ut mig ur gruppen. Sparka ut ifrån gruppen på ett bra sätt? Hur ska Frankie och Paige hantera den här a cappella-strofen? Se Bizarre Work på Disney Channel.